Vi säger hjärtligt välkomna Sparpodden. Nytt avsnitt. Denna gång gästas jag och Frida av Ann Grevelius. Kul att ha dig här. Det kul att vara här. Välkommen. Ja. Tack så mycket. Ann, om jag ska introducera dig så, Senior Advisor på GP Bullhound, styrelseproffs och en del av Nasdaqs bolagskommitté och sen en mängd andra uppdrag, bland annat opti, digitala rådgivningstjänsten, som vi säkerligen kommer att prata mer om. Och en lång lång erfarenhet från finansbranschen. Jobbat både på Handelsbanken och SCB med förvaltning. Och Det, det där är en liksom fin titel. Fin, lång, lång introduktion. <laughs> det tar en lång så Du kan hålla på så där. Exakt. Fick du verkligen med allting? Ja, för... det är liksom... <laughs> jag tror inte jag gjorde det. Nej, jag tror inte det, det, finns det. Mer. det finns mer att hävda. Ja. Det är det som gör dig till en väldigt härlig och intressant person som vi vill uh, försöka få ut så mycket kunskap och inspiration som möjligt av. Ja ja. Yeah. Så det, det är väl vårt uppdrag här. Och, och Jag tänker att eh, det, det hade varit ganska kul att höra din version av det. Hur landade du i finansbranschen? För Du har, eh, du har ju liksom gjort många år, först på storbank och sen liksom kopplat sig från nu är riskkapitalist och entreprenör. Mm. Det måste ju också varit en ganska spännande resa, tänker jag. Men, men om man backar bandet hela vägen tillbaka. Kände du någonstans där på lågstadiet att <laughs> eh, fondförvaltning, det låter jättehärligt? Ja, men det, det är alltid så här Det brukar alltid finnas en del så här, proffs i branschen som säger jo, men jag läste Affärsvärlden för jag var sju år. Mm. Det gjorde inte jag kan jag säga. Ja, Gud vad skönt med någon mer som ja, säger ja. det. För jag, alltid säger, ja, jag köpte min första aktie när jag var sex ja. år. Hur, ja. Nej, jag gjorde inte det. <laughs> Nej. Och det ja, men... behöver man inte göra kan man ja, då konstatera. Utan saker och ting kommer naturligt med tiden. Ett intresse växer fram. Ja. Och Som sagt, som sjuåring var jag ute och lekte i skogen. Eller någonting sånt där, ja. eh, som säkert var bra då. Eh, nej men jag visste väl någonstans att jag skulle plugga ekonomi när man började förstå ämnen och sådana saker. lite mer eh, Så att eh, plugga ekonomi i Uppsala var det jag verkligen ville göra. Mm. tackade nej till Handels för att jag tyckte det skulle vara roligare att plugga, vara i en riktig studentstad. Så att det blev Uppsala där och då kände jag att liksom, det där är ju helt rätt för mig. Jag Hängde inte i något börsrum. Eh, det var fortfarande inte. Jag hade ärvt lite aktier då. Eh, mina första aktier när min farfar hade gått bort. Så att jag följde, började följa med lite, men det var inte alls liksom ett brinnande liksom intresse på det sättet. Jag hade inte alls på att handla det. Och det fanns inte ens då. Det här är ganska länge sen. Eh, för er är det väldigt länge sen. <laughs> men du hängde men. på ekonomikum? <laughs> ja, ja absolut. Just det. absolut. Det är det ju då det man gör då när man läser? Ja, precis. I det är det. Här, det fanns inga börsrum, det fanns inga sådana saker på den tiden. Man handlade ju inte över nätet. Det fanns inget avancerat det fanns inget Nordnet. Det fanns Nej. inte sådana saker. Utan man, gick med sina, man gick och klippte kupongen, Man gick in på bankkontoret och så löste man kupongen mot cash, utdelning på aktierna. I väldigt nu låter det, det som tidigt 20-tal. Ja, 20 ungefär så. så, ungefär så. Nej. Precis. Men, ja, nej, men det rullade på och jag kände att det ja. var intressant. Sen när jag var klar med utbildningen så, många av mina kompisar började jobba på, på revisionsbyråer. Det kände jag att det var inte för mig. Bank kändes jättekul. Det kändes brett. Det kändes att man kunde göra massa olika saker. Mm. Sökte jobb på Handelsbanken. Fick jobb på Handelsbanken. Började arbeta på kontor som man gör mm. i Handelsbanken. Eh, jobbade där, med satt i kassan, alltså hela tiden, liksom från botten och sen så jobbar man sig uppåt. Eh, satt, eh, satt i kassan från början eh, och löste in checkar och annat kul. Eh, men sen var jag intresserad av företagssidan, kreditsidan, blev överplockad till företagsgruppen. Vi hade ganska stora kunder. Eh, och i den här vevan, det här i nej, augusti 90 när jag börjar eh, jobba, det är rakt in i finanskrisen. Mm. Jag har jobbat två veckor, sen small nyckeln och alla dessa finansiella bolag, det var korthus som föll. Slutade med att vi så småningom i den cykeln, i den fasen, hade en ränta på 500 procent. Mm. Katastrofkaos i bankerna. Det fanns bara plats för upp till alltså, tvåsiffrigt räntetal. Precis som att vi idag har negativ ränta. Det fanns inte heller liksom, någon sån lösning för något minustecken. Det fanns inte. Det blev totalt IT-kaos. Man får sitta och räkna manuella räntor. Det var bolag som verkligen betalade dagslåneräntor på över 500 procent. Sjukt galet, Oj. men otroligt lärorikt. Ja. Alltså Kriser är ju definitivt det man lär sig mest mm. genom, skulle jag säga. Mm. Så du blev inte bortskrämd? Nej, absolut inte. Jag tyckte det var spännande. Jag förstod ja. nog inte allt. Ja. Absolut inte. Men, men det, var, och det var många personliga tragedier i det här. Det var, men det var väldigt intressant. Eh, Sen fick jag ett jobb i Luxemburg på kreditavdelningen 93. Så då var jag där. Och det var också jättemycket reda ut efter fastighetskrisen. Kraschen, mm. efter den här, som handlade mycket om, om, om fastigheter. Och sen blev det var också konjunktur och valuta och annat som stödde den där. Sen var jag hemma igen från Luxemburg. Så, eh, då började jag fundera där 95 någonstans. Eh, jag kände mig lite klar med kontor och det här breda som man ska göra. Jag kände kapitalförvaltning, alltså investeringar, det var ändå himla spännande. Corporate finance var spännande. Jag sökte ja. Jag spontansökte jobb på både kapitalförvaltningen, där Thomas Nicolang var chef då, och på Korpen. Thomas hörde av sig snabbast, så att på någon vecka så var det klart. Mm -hmm. och så, skulle jag börja, så fick jag faktiskt jobb även på Korpen. Men det, var liksom, det kunde lika gärna blivit en helt annan karriär. Men jag är fantastiskt <laughs> Att Thomas var lite snabb där. Alltså. Ja. För sen då, du kom jag in och jag lärde mig massor. Jag kunde inte allt förstås, inte. men jag lärde mig massor. Började med de minsta kunderna. Eh, han hade mycket om aktier. Svenska aktier där vi hade enskilda aktier. Så hade vi med fonder, de andra tillgångslagen. Började med de minsta kunderna, fick de största kunderna, blev chef för avdelningen. Eh, så det rullade på fantastiskt. Och det var då, då var jag ansvarig för den institutionella. Stora pensionsstiftelser, företag och ja, olika typer av organisationer helt enkelt som kunder. Över till det. Jag började känna mig lite så där lärokurvan planade ut. Då fick jag chansen att gå till Fondbolaget och börja jobba med svenska aktiefonderna. började med de minsta fonderna. Eh, klättrade upp på ett större ansvar och var ansvarig för svenska aktier eh, efter några år där. Eh, och väldigt roligt, En person som också betydde mycket för mig där var Bosse Selling. Eh, som, eh, numera, aktiechef på Alecta. Mm. Jag lärde mig jättemycket av honom. Så vidare där. Sen då, då fick jag några Priser. Jag fick sån här AAA-rating av Citywire det började skrivas i tidningarna helt plötsligt. Eh, Frida, du vet liksom ändå hur det är att vara i media och sånt. Det kom som en fullständig chock för mig. Eh, jag, jag det var vad var det som hände? Helt plötsligt skulle jag stå på en scen och det satt liksom, det satt 2500 människor och jag skulle på mig en sån här mick för första gången. Men kom det med din roll? Eller var, varför blev det en det det chock kom. för dig? Och du tänkte om det Nej, var men jag hade inte, jag var ute och pratade med kunder i bank. Ja. Nätet. Jag var ute och pratade så här aktieträffar, sånt som ni är duktiga på. Jag, menar, jag gjorde mycket sådana saker, men liksom, det fanns inte knappt de där stora scenerna. Mm. Hade precis de, här, eller de körde de här, vad det nu hette, Avanza eller vad, ja Avanza-dagarna. Mm. Jag kommer ihåg att första scenen var i Göteborg, ja. det och som sagt att alltså Jag kommer ihåg att jag var så nervös för den där första gången. Sen är ju det här någonting man blir väldigt van vid. Ja, för man märker inte den nervositeten längre. Det kan jag ju säga. Men då var du titulerad som förvaltare, antar jag. Det var ja. det du också fick prisesom. precis som. Det låter som att det var, har varit en, en liksom spretig väg. Det var inte självklart att det var liksom, börs och förvaltning från start. utan Som du säger, en liten slump. Det, det var snabbast svar den vägen. Ja. Det är, men och Jag tror många gånger när man blickar tillbaka, när man har då kommit lite längre i livet, och man blickar tillbaka så inser man ofta att det är faktiskt rätt mycket slump ja. som avgör. Men däremot så är det inte slumpen som avgör om man stannar kvar, om man blir ja, långvarig, om man gillar det ja, man gör. Och... För de andra bitarna har du ju ändå liksom testat och bytt ut. Mm. Förvaltning och liksom börsen har ju ändå blivit kvar. i oh, ja. och mycket. Absolut. Nej, men och Det har blivit som en röd tråd sen senare. för att 2010 så ringde det en headhunter och då på den vägen var det att jag blev chef för svenska och nordiska aktier på SEB. Mm. Sen var jag där inom private banking och jobbade med de största kunderna på family office. Jag var chief investment officer för Wealth-divisionen där. Så att jag jobbade egentligen liksom hela vägen vidare. Men också i slutet mer, inte så mycket egen förvaltning, utan Jag var mer chef. Jag, var, liksom, jag förvaltade mina förvaltare. Ja. Vad tyckte du om det då, den omställningen? Den var väldigt intressant. Och jag var, ska <laughs> absolut erkänna, ja, lätt liksom. Så där positiv förskräckelse liksom över rollen på något sätt. Ja. Dels att inte styra förvaltningsresultatet. Dels liksom att inte sitta vid skärmen. Att inte vara den som är ute riktigt och träffa alla bolagsledningar, alla och CFOer. Eh, ta in, liksom, fatta besluten och göra affärerna. Eh, utan ta ett steg bakåt. Och Sen tänkte jag ju också jag skulle bli chef för förvaltare som hade jobbat mycket längre än vad jag hade jobbat. Jag tänkte, det hade liksom stor respekt för dem. Byta från Handelsbanken till SEB. Jag hade bara haft, det. Precis, alltså förutom mm. sommarjobb och sånt, så sen hade jag varit väldigt många år på Handelsbanken. Att gå till SB som liksom var det finaste fina inom liksom storbanksvärlden vad gällde kapitalförvaltning och investment banking. Och det, här. Alltså det var ju... Var ju Absolut, jag var ju skraj. Det var ju... Men gillade du ja, att, det. att ta ett steg bakåt? Från, mm. Du kom ju ner från kapitalet. Jag gjorde det jättemycket. Mm. Jag kom på att det var otroligt roligt att utveckla individer, väldigt kompetenta individer, få jobba med strukturer. Vi var ju tvungna att omorganisera verksamheten. Vi hade en rörig struktur i Sverige, tre olika team som typ internkonkurrerade. Vi var tvungna att ta ett stort grepp om hela organisationen. Dessutom kom ett käckt sparpaket som de gör mellan varven. Okej, okay, by the way, så ska du ta ner kostnaderna med 20 procent. Oh. Men liksom, efter ett antal... så är, ja, men, rita om liksom, Gå till bordet, bordet, och rita om organisationen och också se kompetenser. Behövde liksom faktiskt tyvärr då, flytta på några som fick göra andra saker eller lämna banken. Jag mm. eh, ska samordna Norden. Liksom Finland, Oslo, Danmark, alltså Stockholm. Eh, få ihop det här, få någon sorts teamkänsla som inte fanns och sen liksom verkligen jobba med varje individ. Och någon behövde mer utmaningar, någon behövde mindre utmaningar. Någon var superstressad och någon var uttråkad. Alltså så att hitta individer och sen behövdes det fyllas på med lite ny kompetens, lite nytt blod som man ofta behöver göra. Och Jag tyckte det var jätteroligt. Mm. Mm. Ja, för det, är mycket som, det är ju verkligen att jobba med Jättekul. människor på ja. ett helt... Eh, Verkligen, absolut. Jag, det Nej, jag tyckte mycket... det var jättekul. Ja. Mm. Men, och vi, jag vet att många av våra lyssnare på Sparpodden har ett intresse av att jobba inom finansbranschen. Mm. Har du tips och idéer hur man tar sig in och blir kvar och avancerar? Finansbranschen har ju ändrats enormt sedan 90-talet när jag kom in i finansbranschen. Då, var det ju, då satt ju aktiemäklarna, alltså det var ju massor med mäklare i varje mäklarrum. Handlarborden var enorma och det, liksom, det gapades och skrek och snackades och kastades prylar. Och, eh, jag var ju inte på den sidan. Jag var ju som sagt på investerarsidan hela tiden, där det alltid varit lite lugnare och lite mer belevat. Men, men det var mycket action. Och Analytikerna som var duktiga, de var superstars. De var verkligen mm. stjärnor och, och det fanns massor med stjärnmäklare. Idag är det ju ändå, liksom, tittar vi på ett mäklarbord, det är tyst, det är skärmar. Mm. Det är mycket, mycket färre personer. Och framförallt också faktiskt en helt annan ersättningsmodell. Då kunde ju framförallt allt ja. mäklarna tjäna enorma pengar. Mm. Det, det funkar finns unga... inte så idag. Så att jag menar, jag tror att idag ska man inte, och det tror jag inte unga personer idag riktigt liksom tänker sig heller, att jag ska in och liksom tjäna jättemycket pengar. Nej, och, det tror och, det har Utan nu är det nog liksom mer att det är ett roligt jobb. Mm. Men jobbet har förändrats jättemycket. Finansindustrin idag anställer ju otroligt mycket fler alltså, matematiker, civilingenjörer, mm. än vad man gjorde då. då och jurister ju ekonomer. också. Ja, ja. Så det är flera ja, olika är andra kompetenser, absolut. Inte. Och sen växer ju det som växer inom finansindustrin i är, är ju compliance. Mm. Och det är ju kanske inte det man i första hand tänker på om man tänker på att man ska hålla på med börsmarknader. Och och att det är liksom, att okay, sitta och kolla Nej, Och det är inte det jag kanske tycker är roligast. Men är det någonting som har svällt så är det ju verkligen compliance-avdelningarna. Ja, och det påverkar jobbet ganska mycket. Inte minst om man faktiskt är chef i den här verksamheten. så det blir otroligt mycket stor slagsida mot det som som, inte, som egentligen inte genererar kundvärde, det genererar mm. inte intäkter, det genererar inte ett aktieägarvärde och det heller inte för de flesta så är det inte det roligaste att göra. Men det är någonting som måste göras. Mm. Det äter IT-budget, det äter resurser för bankerna och det, det är ett jättebekymmer. Och jobbet är inte alls lika kul. Jag ägnade ju på slutet. Liksom. Ja, men det var back-to-back-möten, jättestora grupper av människor och, mm. Mm. och fokus på admin, som sagt. Kontroll av saker snarare än proaktivt arbete. Jag började tycka att det var, jag lärde mig inte nya saker. Och jag jag hade kommit på att jag skulle inte, det, det är jättehärligt att bekräftas i att man gör en karriär, och man får fina titlar och jobb och man blir liksom, växer i en chefskarusell. Eh, Men jag kände att jag hade bevisat för mig själv att jag kunde göra det. Det var jättekul, men jag som sagt. min lärokurva planar ut och mm. jag måste lära mig nya saker. Det är Min, min drog är att få lära mig nya saker träffa nya människor. Det mm. låter som en fantastisk ja, kraft. Mm. Ja, det är det. Mm. Den det slutar aldrig. Men är det, det, är det ditt tips då? Jag tänker Om vi går tillbaka ja. till Alex ja. fråga. Är det att ja. kanske vara nyfiken och vilja lära sig Det är jättemycket nya saker. att vara nyfiken. Och Sen tror jag väldigt mycket att det har blivit så mycket så att man måste ha, liksom så här, ja, men du måste snart ha en doktors... Titer, alltså du måste liksom ha doktorerat för att kunna få ett jobb som egentligen inte alls kräver för det. är egentligen så att du måste liksom, Bankerna kör så här, de anställer bara de som har MBAs mm. Inga kandidatexamen, Det handlar inte alls om att du måste ha de där två åren extra i utbildning eller i studielån eller vad det nu handlar om. MBA är toppen att ha, men det ska man egentligen ta senare i livet när man har lite mer referenspunkter. Att bara förlänga utbildningen, är liksom, det är två års ytterligare studielån. Typ. och Naturligtvis så lär man sig saker, så man ska inte liksom dra på receptet men det är faktiskt inte nödvändigt för att komma in och få ett jobb på ett bankkontor att man har en MBA. Så folk är överutbildade? Ja, i absolut, absolut. och då kommer också, Det kommer också någon sorts frustration med det där. Mm. Alltså. Men samtidigt så är det så att du ska liksom hitta genvägar in. Det ja. finns alltid vägar in. Bakvägen, du måste hitta den där bakdörren. Mm. Eh, och Det finns bakdörrar överallt. Ja. Så att vara kreativ, nyfiken, låta i, prestigelös. Mm. Börja med vilken jobb som helst. Bara liksom, vilja jobba på Carnegie, liksom, nummer ett av med bankerna. Ja, men Då ska jag liksom säga att jag gör vad som helst. Jag kan sätta mig i receptionen, jag, springer med liksom, jag kan vara springpojke eller springflicka. Alltså jag gör vad som helst, bara jag, jag kan jobba för free. Lätt och det, säga och det funkar så fortfarande, att jobba sig upp på samma sätt som du gjorde? Skulle du säga jag då? tror att det gör det. Ja. Jag tror att det gör det. för jag menar, På något sätt är det liksom att få komma in i rummet, få komma in i kontoret och säkert likadant här på Nordnet. Någon börjar någonstans och sen är det som att jag är ett jätteintresse. Verkligen. Jag vill verkligen liksom sitta vid desken och prata med kunder. Man jobbar kanske på någon administrativ avdelning. Det är där man börjar. Men att inte vara rädd för det. Men att driva på. Så får man inte vara för otålig heller. för Det är besvärligt för chefer att ha för otåliga ambitiös och ambitiösa medarbetare. Jag gillar verkligen att du säger det, för vi lever också i en tid där väldigt många hoppar mellan yrken. Mm. Eh, och, och Jag tror att det finns någonting i av att stanna kvar, ja. liksom, försöka jobba vidare. Mycket så. Mycket så. För, för en del funkar det att hoppa och det kan också ge karriärskliv, men man kan ju dra nytta av att alla andra hoppar idag. Verkligen. och vara lite tålmodig. Oh ja. Nej, men jag tror generellt sett, absolut. Jag pratar ganska mycket med studenter ute på universitet och, så, och det är verkligen ett råd. Ha inte för bråttom. Jag har varit mentor i bankerna där jag har jobbat. Jag är mentor idag också via olika professionella mentorsprogram. Och Det är ett råd. Alltså, jag ska säga, så många unga idag har så bråttom. Allting ska gå så fort. Men man lär sig faktiskt inte ett jobb på liksom ett par månader. Eh, och Någonstans så ligger jag tycker att man ska vara tre år på ett jobb. Mm. Och det vet jag att många unga tycker, så här, skämtar du? <laughs> alltså, hur är det möjligt tre år? Men när du tänker hur länge du ska jobba, Alltså mm. hur många år? Om du delar upp det i treårsperioder, så inser du att du kommer hinna göra så mycket saker. Mm. På tre år så hinner du faktiskt lära dig. Och om det liksom är två år eller två och ett halvt, men liksom någonstans man är inte sex månader på ett jobb. Man är inte tolv månader på ett jobb. Det skulle jag tycka ser jätteilla ut i mm. ett CV, om det inte är någon så här uppenbar, liksom Super mycket bättre jobb. Mm. Ha inte bråttom. Mm. Ta det lite lugnt och se till att liksom, lära dig saker på resan. Man kan tips. hitta projektgrupper, man kan räcka upp handen, man kan vara frivillig. Man kan mm. göra massor med saker på en arbetsplats. Om man vill gräva där man står. Verkligen. Mm. Se till och liksom lär dig av dem du har omkring dig. Mm. Ställ upp, dig med det här kanske man har företag i ordnar Men Jag kan gärna vara med på eventet och servera lite bubbel eller kaffe. Alltså, mm. Vi, alltså var ambitiös, men inte på ett sätt att bara liksom studsa i en karriär. för att, som sagt, Jag tror det blir otroligt frustrerande. Mm. Uh, och stressas inte av att dina kompisar liksom får ett superjobb. Det är inte alls det idag. När jag tittat på mina gamla pluggkompisar, så är det flera av dem som hade urtröga karriärer i början. Liksom var jätte länge liksom, någonstans och liksom kom ingenstans. Tråkigt företag alltså som liksom, inte ens personen själv kanske tyckte det var toppen. Men sen rätt som del, så det så börjar det ta lite fart. Och jag menar jag var, var liksom bankkassörska. Ja. Och liksom, det, det, det går, går det går mm. Absolut det, det är kul att höra lite också, för nu pratar vi mycket om karriär och den professionella biten. Mm. Uh, hur har du lyckats balansera privatlivet med karriären? Och, och jag tänker också som mamma och som kvinna mm. i finansbranschen. Nu har ju mycket hänt, men ta 90-talet då var det ju fortfarande en väldigt väldigt mansdominerad bransch. Det har ju alltid absolut. det har ju alltid alltid, varit. Jag har ju allt som oftast varit enda kvinnan i rummet. Idag ser det ju faktiskt ändå annorlunda ut på de flesta håll. Även om fortfarande vissa branscher, idag är det typ private equity och venture capital och sånt, och liksom entreprenörskap, där är ju otroligt låg andel Kvinnor och tjejer fortfarande. Ja. Men man säger, större företag har det i alla fall balanserats mm. upp lite mer. Men, men det gjorde inte mig så mycket att det var så. Jag tror att jag alltid har trivts väldigt bra att, liksom att, att faktiskt jobba med killar. Och det det inte spelar inte så stor roll. Utan Bara man är rak, man kör på, man gör vad man ska mm. göra. Så spelar inte det så stor roll. Men väldigt tydligt när man åkte på investerarresor och mm. sånt. Att Helt plötsligt var det ha liksom till killarnas toalett. Liksom. Ja, ja, man är <laughs> helt ensam. Så lite är om omvända roller. Ja. Äh, och, och verkligen, äh, men, men mig stör det inte och jag tycker att det är, det är liksom okej. Men däremot är det alltid tråkigt när en bransch är väldigt dominerad av ett kön. Också det är väldigt unga människor, väldigt, väldigt många äldre. Eller liksom man behöver alltid alltid mm. ha mixen för bästa kombinationen. Men det är en bra inställning du har också. att det inte... Att du inte heller upplevde det som ett käpp i hjulet? Absolut inte. Men man får, liksom, det kan vara ganska bra. Det, ibland är det tufft. Man hamnar lite, man är på en konferens och så kommer någon på den liksom, goda idén att liksom, ja, men nu kör vi bastu innan middagen. Och så, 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 okay. Alla killarna svirvlar in i bastun och så säger ja, nej, jag kanske går till rummet en sväng då. Ja. Ja. Så, eh, men, och jag menar, det finns ju lite sådana. Men annars så sa man nej. Generellt sett är det ganska bra att vara minoritet. Faktiskt. Man, man, man kan också utnyttja det till en fördel. Ja. Äh, man sticker ju ut om inte annat. Absolut, ja. Ja, du kan få chansen. Du kanske måste ta ett steg framåt, ja. men då är det, jag, jag upplever att det mm. inte alls behöver vara en nackdel. Mm. Småbarnsföräldrar, att liksom ha småbarn när man jobbar mycket, det vet alla som har varit där att det är grymt slitsamt. Det är svårt. Man känner sig absolut 100% otillräcklig hela tiden. Man tycker alltid att är liksom, man på jobbet så borde man liksom, då har man, hinner man inte med barnen. man med barnen hinner man inte med jobbet. Och, jag tyckte, det var absolut slitsamt. Det var ju, samtidigt i det härligt med småbarn och liksom, småbarnsår är härliga på många sätt. Men jag tror att man ska också där. Man ska inte ha för höga krav på sig själv liksom professionellt under den här perioden. Var snäll mot dig själv. Ha inte för höga krav. Och försök hitta, då kan man också hitta flexibla lösningar. Det är ganska lätt. Och vill man faktiskt jobba lite, vilket jag gjorde när jag var mamma ledig så jobbade typ 20 procent eller någonting, men då var det ganska krångligt. Du fick hämta hem massa papper. Liksom och liksom, nu är allting digitalt, det är lätt. Om man vill hålla sig ajour så är det mm. inte fel. Och När man sen börjar jobba så liksom se till att köpa tjänster så att livet funkar, så att du ja. kan lägga tid på det du tycker är kul. Vi har pratat om det här i tidigare avsnitt. Det kan nog relatera ganska mycket. Ja. Jag relaterar ja. till allt du säger, ja. och framförallt det här, eller allting, ja. bland annat det med att köpa tjänster. Ja. Jag, vi hade en diskussion här eh, tidigare ja. angående e-handel faktiskt. Ja. Och jag, ja. säger, jag betalar gärna för att kassarna ska komma hem, för att när jag är, när jag är den lilla tiden som jag har med mina mm. lilla tider. Men jag jobbar och ser med mina barn. Det är liksom ja. de två ja, ja. sakerna. Då vill inte jag lägga tid på att åka och handla, så Nej. jag betalar gärna lite mer för ja. det. Ja. Så vi <laughs> <laughs> ja, men, de, jag precis. Det. Nej, men Jag testade den ja. första faktiskt, näthandeln. Den tog ju aldrig fart om vi säger det runt liksom, mm. IT-boomen i slutet på 90-talet. Men det fanns faktiskt ett, ett litet antal e-handelsbolag där man kunde handla mm. mat på nätet, som, som hette NetExtra. Net Så att, jag var säkert... En av pionjärerna Tidigt där i alla fall. Tidigt ute. Absolut. Ah. Och då köpte man blöjor, då köpte man också bubbel, alltså det var mig ah. barnmat. Allting var jättestort och jättetungt. Liksom. Jätteskrymmande att handla till en småbarnsfamilj. Ah. Så jag tyckte det var toppen. Sen drar de det tyvärr ner. Sen, men, men som sagt, nu har vi ju e-handelstjänster för för vad det nu en ja. avser för något. Otroligt bra. Småbarnsföräldrar. Oh, Verkligen. Det, är, ja. det, är Verkligen. Men, det hade varit lite kul att höra också så här nu senare i din mm. karriärresa. Nu har du klivit in i styrelserummet mycket mer mm. uh, och det hade varit ganska intressant tror jag för, det tycker jag själv, men också för våra lyssnare och höra lite hur du, liksom, vad blir för andra typer av perspektiv? Mm. Nu har du varit väldigt mycket operativ och varit en investerare på många sätt och hittat bolag och kollat trender. Nu får man vara med i bolagen. Mm. Vad är det för lärdomar man tar med sig och vad är det för tips du kan ge för oss investerare som man kan, kan tänka på i styrelsesammanhang och hur liksom mm. man utvärderar styrelser? Så för fem år sedan så lämnade jag ju SCB och och lämnade egentligen liksom den operativa karriären på det ja. Då var jag med och grundade Opti bland annat och jag började jobba med venture capital, eh, onoterade teknologibolag på J.P. Bullhound. Eh, så att redan där var väl ett steg över i onoterad värld. Det är väldigt stor skillnad mot om man investerar i noterade tillgångar. Eh, ni och lyssnarna är förstås medvetna om det. Eh, men där att komma in då strategiskt och sen som sagt har det blivit allt fler just styrelseuppdrag mm. och den typen av uppdrag som jag har. Eh, styrelseuppdrag är ju väldigt, det är ett strategiskt arbete. Mm. Eh, man får ju en väldigt god inblick i bolaget, utan att man, liksom, man får inte heller vara alltför operativ. Kommer man från operativ, man har mycket energi, så ibland så får man liksom sätta sig på änden och tänka, Men det här är faktiskt VDn som ska göra jobbet. Det är ledningen. Liksom, så att hitta hittar den här gränsdragningen emellan. Men, men har du tyckt att det har varit lite svårt? Ibland. Mellan? Ja, men ibland. Ja. Lite grann. Absolut. Och jag blir gärna mycket engagerad. Liksom, jag, vill liksom, jag vill vara nära bolagen där jag sitter i styrelsen. Jag vill lära mig att förstå. och Det är ju det som är fantastiskt. Det är inte alltid man kan, kan jobbet perfekt eller branschen perfekt. när man sitter i en styrelse. Men, men det är viktigt som alltid att man ska tycka att det, det är ett roligt bolag. Det är ett intressant bransch. Det är liksom är, ägarbilden är väldigt viktig för styrelsearbetet. Det är väldigt stor skillnad om det är till exempel som i Carné och det sitter i styrelsen. Det ägs av Altor, Private Equity. Eh, Halvarsson och Halvarsson är helt privatägt. PR, kommunikationsbyrå. Eh, Stenvalvet, ett fastighetsbolag som ägs av ett par institutioner. Och eh, Tidigare suttit i börsnoterade bolag. Mm. Och det är väldigt stor skillnad i, i ägarbild. Eh, vilket är intressant, branscher, ja. absolut. Men någonstans, det är, alltid, det är ett strategiskt perspektiv. Eh, man får en god inblick förstås mm. i bolaget och i branschen och mm. i hur det ser ut. Och det, så det, det är roligt, det är lärorikt, men det gäller att man liksom ja. inte blir liksom för, alltför operativ. Utan man, ja. man får hitta den där gränsen. Men det är väldigt roliga frågor. Och, och jag tycker för mig så handlar det om, att jag kombinerar det med typ mentorskap, då får jag, då får jag ut liksom den typen av... Ja. Jag får jobba med strategiska frågor som ofta är det roligaste i ledarskap. Egentligen, och utveckla business. Och, men om du själv skulle få säga, som jag som investerare, jag kollar på ett gäng olika bolag hela tiden mm. och styrelsen är ju någonting som jag emellanåt utvärderar mm. i och med investeringar. Är det här en kompetent styrelse? Men hur dina ord, hur relevant är styrelsen för framgången i ett bolag? Nu kan vi prata primärt om noterade bolag, för det är de mm. man ofta investerar i. Eh, det är ju indirekt väldigt, väldigt viktigt. Ja. Sen är ju det någonting som styrs av ägarbilden, varför egentligen är ägarbilden är väldigt faktiskt, viktig för hur mm. ett bolag drivs. Om det, ni vet, liksom, de här, Vi har så mycket ägarlösa bolag. Ja. Och det här ansiktslösa kapitalet, alla fondbolag och, som, inte riktigt, som inte är engagerade. Det är stor skillnad mot om det är en familj som är huvudägare. En person ja. av kött och blod. Eller om det är de här fonder och institutioner. Så att någonstans är det ju egentligen tillbaka till att titta liksom där. för det kan ett private equity-ägt, eller när man har en stor sån aktör, vet man att de kommer att driva på en viss typ av utveckling i bolaget, för de vill ur. Ja. De måste liksom sälja ett standpoint institutioner och fondbolag. De kan ju vara ägare forever i liksom mm. bolag. Och Det kan ju vara bra eller dåligt. Du får in en ägare som CVN i ett bolag. Då vet du också att någon kommer liksom att piska på både styrelsen och ledningen i det bolaget. Men man påverkar som sagt, så Därför är ägarbilden viktig att titta på när man ska sätta upp förväntansbild för vad som kommer att hända för det här bolaget. För att ägarna är ju egentligen, utser ju styrelsen ja. kan man säga. Och sen styrelsens viktigaste uppgift egentligen är att utse vd. Liksom, mm. Som sen ut, ut, sätter ihop ett bra management team. Så därför är det här väldigt viktigt. Ledningen, det vet vi alla. Ledningen är otroligt viktig för vad som kommer att hända i ett bolag. Eh, det är skillnaden mellan om det blir lite bra eller om det blir en, en mm fantastiskt bra performance från det bolag Ledningen är otroligt viktig. Människorna sekvererar på det. Absolut, och de utses ju i någon mån direkt och indirekt av ja. styrelsen. Ja. Men Jag gillar hur du säger att det behöver inte heller vara nödvändigtvis bra eller dåligt med ett väldigt ägarspritt bolag eller ett väldigt tydligt ägarlett bolag, utan det blir bara olika förväntningar på närtid och på lite längre sikt. Absolut. Och Du har jobbat i både i liksom, olika konstellationer, det har varit väldigt ägarledda och väldigt mm. breda ägarbilder. Märker du också en skillnad i själva styrelsearbetet? Är det mer frustration när det är väldigt spretig ägarbild? Många viljor som behöver medlas mellan? Det är väl enklast att titta på att det, det är stor skillnad om man har huvudägaren i rummet. Ja. Mm. Eh, för att jag menar, det är ju också i onoterade bolag och jag jobbar ju mycket med startups och mm. små, unga bolag. Och Där är det också stor skillnad mot om man tänker ett stort bolag. Eh, men så att, ja. Eh, absolut. Att det, ja. Det, ja. Jag tänker att då måste det bli viktigare också, att du när du sätter dig i, mm. i en styrelse, att du verkligen har delar ägarens bild när ägaren ja, har är Precis, alltså, ja. någonstans är det så. Har man en stark huvudägare i rummet, ja. så det, det, det finns en stor andel av rösterna verkligen i rummet. Men säger det här mer institutionella ägarbilden, de, de sitter ju inte själva. Fondbolagen har inte. De sitter i nomineringskommittéerna. De sitter inte i styrelsen. Så i styrelsearbetet så är det inte säkert att det spelar så stor roll. Jag ska säga det är nog liksom, precis som att ibland behöver man en företagsledning som är väldigt turnaround-orienterad. Någon som är fruktansvärd doer. måste liksom stänga fabriker, kicka folk. Är enorma omstruktureringar. Då måste du ha någon som är duktig på det jobbet. Mm. en annan fas så är det ju mycket mer av en förvaltande roll. Och Det påverkar ju även liksom, så att säga, det påverkar styrelse styrelsesammansättning, det påverkar styrelsens arbete. Ibland är det att när saker och ting går bra då är det ju väldigt, liksom, allting är väldigt liksom, det är enkelt och det är smooth. Liksom. Ja. Mm. Det är bara rullar på. Och då är det ju likadant i styrelserummet. Ja. I bankernas styrelserum så har, har det varit liksom, stökigast i en bank där vi nu har en ny ordförande. Ja. Eh, så att någonstans så sånt spelar ju... Och det har varit in. rätt svettigt i alla banker. Ja, så precis. Efter Absolut. Bankfett. Jo, men det är klart att det har. Och man förstår hur fokus också då ändras. Och, man kan helt plötsligt också behöva inse att man behöver stärka upp styrelsen med vissa typer av kompetenser. Alla styrelser, bankstyrelser, måste ju naturligtvis ha liksom faktiskt de som är, alltså jurister som är duktiga på det här området. Man vill nog gärna ha någon sån mm. i det rummet. Och som sagt, det skiftar. Precis som att man ibland behöver ha viss typ av företagsledning så skiftar nog också behoven och diskussionerna i ett styrelserum. Mm. Förvärvsdrivna företag, där har man ju otrolig hög intensitet. Man kan ju ha ett väldigt stort antal styrelsemöten på ett år. Ja. Mm. Och medan en traditionell liksom styrelsekalender kanske är sex möten per år. Mm. Eh, en del av månadsmöten och ser lite olika ut. Men som sagt, har man förvärvsdrivna så kan det vara, det kan vara förvärva fastigheter eller kan förvärva mm. bolag. Ja. Då blir det genast mycket mer och då, behöver man också vara, då, då tar det styrelsearbetet naturligtvis också mer tid och eh, engagemang. Mm. Det är jättebra som du säger och jag tror det är bra att ha med sig som investerare. Mm. Uh, för det är det vi ofta är, de som lyssnar på att Styrelsen är ju en del av den stora, det stora maskineri som är mm. bolaget mm. och har en viktig pusselbit i att tillsätta vdn som sen ska exekvera okay. på allting. Mm. Uh, otroligt spännande att höra. Jag tänkte vi Avslutningsvis, vi vill ju höra lite också om börsklimatet. Jag vet att du sitter med i Nasdaqs bolagskommitté. Så du sitter med och utvärderar lite vilka bolag som är på väg in till Då är det Stockholmsbörsen. Huvudlistan. Huvudlistan. Just det. <hör> och där måste det ju också skett en hel del förändringar nu senaste tiden. Det är mycket svalare klimat upplever jag i alla fall. Eller vad är din... Jo men det är det absolut. För ett eh, par år sedan det 2016, 17, även ja. eh, en bit in i 2018 i så hade vi ju ett, ett väldigt högt tryck. Ja. Mm. Och det, är ju verkligen, det var ett stort antal bolag som, som säger, ville till huvudlistan. Och en del av de här bolagen är ju rena, som man säger, rena ipo och De kommer till börsen, in på huvudlistan. En del andra är ju listbyten, som vi också då tar ställning till. de som ja, First något bolag eller som kommer från andra listor. Mm. Men det var ett, väldigt, det var ju ett enormt högt tryck. Nu har det inte alls varit så under det senaste året. Men man upplever lite, grann, åtminstone internationellt, för det har ju varit en mm. liten mini-IPO-våg. Framförallt i USA, men då upplever man ju lite att det kanske har med marknadsklimatet att göra. Det har ju, nej men det ju ja. absolut. För så ja. fort... Alltså, det blev ju iskallt efter fjärde kvartalet förra året. Mm. Absolut. Det är inget bolag som, så att säga, när börsen kraschar, så är det ju mm. inget bolag som går till börsen som inte måste. Eller som inte är väldigt, vi har ju, det kommer ju nya bolag av, av När vi har liksom, att bolag delas upp i, mm. i två bolag till exempel. Och Jag menar en sån process kan ju fortgå för det, mm. det spelar liksom ingen roll. Eh, men, men det finns ingen liksom, investmentbank, ingen rådgivare som säger till ett bolag. Okej, okay, nu kör vi. Börsen har fallit mm. 15 procent och Nej, det är urskakigt och man tror konjunkturen och säga, världsekonomin ska liksom mm. halt och, och vi har geopolitisk mm. oro. Där vill ingen notera ett bolag för du får ett för lågt mm. pris för det. helt mm. enkelt. Nej, men nu under våren så har ju Uber tidigare lagt sin notering. Ja. Jag tänker att det, jo, det går, känslan är att man gärna vill skynda på lite grann. Absolut, men ja. så är det. Så fort det sen går bättre. Liksom. Vi fick ju så starka under första kvartalet, då ökar direkt intresset. Och då, då ser ju vi att antalet ärenden direkt mm. ökar och kommer in. Ja. Och, så att jag menar, det är väldigt beroende av börsklimatet, absolut. Även mm. om liksom en del kommer att hända i vilket fall som helst. Men det är ju samma sak när vi pratar om bolag som vi kanske vet är på väg inför hösten och så vidare. Det, om det blir eller inte blir, det kommer att vara helt avgörande av börsen och börsklimatet. Men det finns ändå ett bra gäng som vill in men känner av lite när det bäst liksom, klimat? Ja, oja, väldigt mycket ja. så. Eh, och man vill ju inte heller liksom, Säsongsmässigt är alltid så alltid före sommaren och sen så kommer det igång hårt under hösten. Sen dippar det ner liksom runt årsskiftet inför julen. Alltså då, då, okay. liksom, mm. Så att det finns ett tydligt säsongsmönster och marknadsklimatet. Riskaptiten är det ju mångt och mycket det handlar om. Ja. Men det finns absolut bolag som vill till börsen. Och ett tag var ju för tio år sedan. Då, hade vi ju liksom, då var ju trenden helt åt andra hållet. Ja, vi, under finanskrisen? Och ja, efter. precis. exakt Och även innan. Det kom inte så många nya bolag. Det köptes mm. upp köpts ut en del bolag. Mm. Sen har vi ju ändå haft en god tillströmning och inte minst till smålistorna First North, och NGM och Accetort och mm. alltså de här Spotlight. Men så vi har ju haft, ett, och Det är ju jättebra. Det är jätteroligt att bolag kommer tidigt. Man växer och växer in i rollen och sen kan man, så att säga, sen kan man byta då till huvudlistan när man når fler investerare, vilket är ofta ett av de främsta skälen. Ja. Så att, absolut, det finns, det finns alltid intresse. och jag tror... Nu är väl risken med svag valuta, svag krona... Våra bolag är, är väldigt billiga för de som har starkare valutor och starkare finansiella muskler runt om i världen. Så att, eh, men har vi sett någon sån där? För Det har vi ju pratat alltså, om väldigt ja, länge nu. Att nu riskerar svenska nej, det tillgångar att ut. Vi har inte Förvånans sett det ännu. Nej, förvånansvärt lite. Det ja. skulle kunna ha varit mer så? kanske? Det skulle absolut kunna ha varit ja. mer så. Ja. Men någonstans är det bra. Alltså, det är bra när man också får kluster av bolag. Man får branscher, inte bara ett bolag i en bransch. utan vi får liksom lite... Vi, infrastruktur, ekosystem runt ett bolag, om det är så är spelutvecklare. eller var, Men jag, jag tror att det så finns det en delen. riskmöjlighet att mm. det, det borde kunna, det borde mm. kunna komma en, en våg av, av uppköp. Som har, har du någon, kan du spekulera i vilken typ av bolag eller vilket bolag? ligger? Nej, alltså, det finns ju egentligen... Jag skulle säga att det, ja, när, när vi har den här kroneffekten mm. eh, så skulle jag säga att det kan vara vilket bolag som helst. Mm. Samtidigt vet vi också ju att private equity går in enormt mycket pengar i alla nya PE-fonder för att just de stora pensionsförvaltarna vill, vill allokera över ännu mer pengar till onoterat. Mm. Så det fyller ju på alla PE-fonder och VC-fonder. och allting. Så det finns jättemycket köpkraft där. Så, vilket gör att det är så stora pengar, så det kan även vara ett större bolag. även om man brukar titta på små... Ja, absolut. Precis. Det, det kommer in mycket pengar och då kan man köpa bolag på börsen mm. billigt och plocka ut dem från börsen och omstrukturera dem och så in igen. Um, så att Det tror jag definitivt att vi kan se mer av. Men sen tror jag kanske, om man tänker branschmässigt, då, spelbranschen är ju väldigt uh, mm kraftigt utsatt liksom, säger, för, för nya regleringar mm. och ja. branschkartan kommer nog säkert att ritas om där. Eh, där, kommer det, alltså, så där känns det som känns det händer saker varje dag just nu. Mm. Ja. Eh, och Det förändrar ju förutsättningarna för branschen och kanske gör att det kanske är en bransch som borde konsolideras till exempel. Mm. Så där skulle vi kunna se ja. det? Där skulle det vi kunna sån. se det till mm. exempel. Men, men annars tror jag att det, det, det kan ske konsolidering i vilken bransch som helst. Mm. Och just och liksom Mer rena utköp. Alltså, eh, av Mm. onoterade pengar, onoterat mm. kapital. Ja. Just det. För att Du pratar om konsolideringarna så är det ju verkligen en trend att det har varit avknoppningar. Ja. Så här senaste. Ja. Ja. Eh, vad, vad säger du om det, vad, det här skiftet? Nej, men det är rätt intressant när ett bolag har kommit långt och man har kanske ett par olika verksamheter som dels kanske utvecklas lite i olika takt. Man har kanske ofta någon mindre del som, som är under mycket högre tillväxt. Har liksom, kanske behöver mer resurser, mer fokus. Men då får du liksom värderingen på hela bolaget som ett verkstadsbolag. Eller någonting, det är liksom, då får du P E 12 eller P 13. Medan du vet att vi kanske kan skapa ett större aktieägarvärde genom att vi kommer att behålla P12-13 på den här stora bulken. Mm. Men den här delen som vi skiftar ut, den är mycket mer snabbväxande. eller Den behöver få eh, leva sitt eget liv för att kunna kanske växa och konsolidera själv. och Så vidare. Mm. Så att jag menar, mycket är ju det här spår av teknologi och teknologiförändringar. Om det så rör e-sport som man vill se, rikta blickarna mot mm. eller det är... Alltså, Automation inom bilar med Veoneer, Autoliv. Eller mm. Man vill sätta fokus på den här tillväxtdelen. Och man vet också mm. att en del investerare vill äga den delen. En del vill äga mer kassaflöde, kassa, aktion. Ja, mm. Då kan du dela ut det och så blir helheten helt enkelt mer värd för mm. Mm. ägarna. Just det. Så att då tror jag att Någon börjar göra det där och sen blir det lite trend. Mm. Mm. Andra följer med och det är ett sätt att skapa aktieägarvärde. Faktiskt. Mm. Och det känns som att den trenden fortsätter ett litet mm. tag till med Cevian som en stark aktör. Oh ja, och det är en katalysator verkligen ja. för den här typen av händelser. och Det är tillbaka till dina frågor där, Alexander, mm. just om styrelser. Ju sånt här jobbar ju styrelser jättemycket mm. med. Den här typen av frågor är ju stora frågor och där blir väldigt intensivt styrelsearbete runt mm. den här typen av stora strategiska beslut. Mm. Mm. Jätteintressant att höra. Det, det låter på dig som att det är lite liksom avsvalnat klimat, men så fort vi får lite mer positiva vindar så finns det en hel del bolag som tydligen väntar på att få komma in på börsen. Det, det blir spännande att se vilka det kan vara. Eh, an, eller vilka som köps ut. Eller vilka som jag det kommer vi hålla ögonen på. Ja. Det hoppas jag inte att det sker för mycket. Vi jag inte. vill Nej. hålla dem på börsen. Ja. De som det. har köpts ut har ju faktiskt varit av typ Oriflame, ägarfamiljen. Ja. Ja, Exakt. En stor, ett stort mm. ja. Ann, jättekul att ha dig här i Sparpodden. Och, uh, väldigt intressant samtal. Kul att få höra både lite karriär och lite börsprat. Uh, och, uh, kul att ni uh, lyssnare hänger med oss som vanligt. Hoppas ni har blivit inspirerade och lite informerade av Ann. Så som alltid uh, fortsätter vi diskussionerna utanför. Uh, skicka in era kommentarer under hashtag Sparpodden. Så uh, ser vi vad de tycker till om. ja, ja, ja skicka frågor eller vad ja. som helst eller hur det funkar. Jag svarar. Jättebra. Ann, ja. än en gång, stort tack för att du kunde komma hit. Tack för att jag fick komma. Tackar.